Så, hon går upp och ner. Det var ju jättegosigt. Tigger, mamma puss. Får mamma puss. Mamma puss. Nappen nu. Ska du somna? Nej. Inte slå. Släppas nu. Tigger, kan du somna? Håller du på att somna? Nej, inte. En liten korv. Nej men, nu håller du för. Nej men, Tigger. Kan du säga hej då till kameran? Hej då. Här är kameran. Här är kameran. Kan du säga hej då till kameran? Vinka hej då då. Hej då. Hej då. Nej. Hej då, Tigger. Hej då. Hej då.